Pontus, var du på väg? Hungrig. Mat nu igen. Det snöar och det är hunger. Ont. Här. Mage. Tom. Nej men. Jo. Mat. Här. Mat. Föda. Potäter. Svenska hedliga potäter. På tallrik. En gråsen köttbit. Åh. Sås. Ska du äta allt det där själv eller? Ja. Nu ska det ner i maggen, vet du. Götta sig. Kompa. Ja. Det är 20:15. Ja. Som vill ha alla, vill ha bilen, vill ha, veta mer om det, vill komma på oss här och så. Den energin som rock och hårdrock